Visst finns det entusiaster som gärna gör och visar det lilla extra. Med fullmundering och järnet i smöret i västen, i allting som handlar helt enkelt om att ge allting, kommer nu den klass som heter OBT att åka från ena änden av maren till den andra änden av maren. Och de hälsar från oss alla till er alla. Under 15 år har man åkt drakbåt på detta viset för att utgöra eller utröna vilken klass som ska gå först i det studenttåg som senare den här veckan skulle avgå. Och med full mundering och med flagga och allt sjöng man den glada sången som rövare bara kan röva och sjunga. Alltså jag sa flagga och flaggan kommer strax här. Och det var inte mindre än ansvarig utgivares son som satt i den vänstra båten. Ni ser här hur vi kämpar till svettpärlorna finns utanför våra stackars pannor. Och det är hej och hå, och jag blir nästan riktigt orolig att vi skulle krascha raka vägen och med flytvästar och med paddor och hela kvidevippet rakt in i McDonalds, så de fick liksom servera hela lunchen till oss båda. Men det hände inte. Men det fanns en ganska, ni såg där, en chockad pensionär som bara undrade liksom, vad var vi just på väg? Och vi tog i och tog i och hade oss och tog i till den